Pensionen. Många tycker att pensionen inte är något som man behöver gå och grubbla över. Men om du är nyfiken så kommer här en kort förklaring över hur det svenska pensionssystemet fungerar. Sverige var ett av de 5 första länderna i världen som införde pension. När pensionen infördes 1913 var pensionsåldern 67 år och då var det långt ifrån alla som nådde denna ålder. 1913 gällde heller inte pensionen alla över 67 år. Men 1946 antogs en lag så att alla invånare i Sverige kunde ta del av pensionsförsäkringen. Under 1900-talet sänktes pensionsåldern till 65 år och höll sig där under lång tid. I slutet av 1900-talet insåg man dock att systemet inte skulle hålla i och med befolkningens ökade medellivslängd. Regeringen tillsatte en utredning och 1999 och 2003 kom nya bestämmelser om hur pensionen skulle fungera. Sedan dess kan man bland annat själv välja när man vill pensioneras. Ju längre du arbetar, desto högre blir pensionsbeloppet per månad. Och om du väljer att gå i pension tidigare blir din pension lägre. Om du är i pensionsåldern och inte har arbetat så länge i Sverige kanske du inte får så hög pension. Om du har flyttat till Sverige från ett EU-land eller ett annat land som Sverige har avtal med kan Pensionsmyndigheten hjälpa dig att ansöka om pension från ditt land. Om du inte får någon pension alls kan du ha rätt till annat ekonomiskt stöd som bostadsbidrag och äldreförsörjningsstöd. Pensionen består av 3 delar. Den största delen är den allmänna pensionen. Den består av 2 delar. Det är dels inkomstpensionen och dels premiepensionen. Om du betalar skatt så går 16% av skatten till din inkomstpension. 2,5% av skatten går till premiepensionen. Inkomstpensionen ansvarar staten för. Premiepensionen är pengar som du själv får bestämma hur du vill placera. Om du inte väljer så väljer staten åt dig. Hur stor din allmänna pension är beror alltså på ditt yrkesliv. Om du inte har arbetat i Sverige eller har arbetat väldigt lite finns det garantipension. Garantipensionen påverkas av inflationen och 2023 fick en ensamstående 10 631 kronor i månaden före skatt i garantipension. Inkomstpensionen har ett tak. 2023 kunde du som max få 14 649 kronor i inkomstpension som gift och 16 177 kronor som ensamstående. Pensionens andra del har också med yrkeslivet att göra och kallas tjänstepension. Tjänstepensionen betalas också av arbetsgivaren, men inte till staten utan till ett tjänstepensionsföretag. Ibland får du vara med och bestämma hur din tjänstepension ska förvaltas. Om du till exempel vill ha fonder eller aktier. Alla som jobbar i kommun, region eller statligt får tjänstepension. Även på privata företag kan du få tjänstepension,
Det bestäms i kollektivavtalet. Det är andra regler för tjänstepensionen än för den allmänna pensionen. Du kan exempelvis ofta välja hur du vill få ut din tjänstepension. Du kanske vill att pengarna ska betalas ut på 5, 10 eller kanske 20 år. Du kan också ta ut pengarna tidigare än den allmänna pensionen, till exempel vid 55 års ålder. Du kan kontakta det företag som har hand om din tjänstepension och höra efter vad som gäller. Den tredje delen är det egna sparandet. Om du känner att du har råd så är det bra att stoppa undan lite av lönen varje månad inför pensionen. Prata om detta med din bank. Staten sätter en riktålder för pensionen. Eftersom medellivslängden ökar höjs numera riktåldern på följande sätt. Om du till exempel är född mellan 1958 och 1960 kan du tidigast få pension vid 62. Riktåldern är då 66 år och du kan ta ut allmän pension 4 år innan dess. Garantipensionen får du vänta med tills du fyller 66. Från och med 2028 höjs riktåldern till 67 år. Om du är född mellan 1961 och 1963 kan du tidigast gå i pension vid 63. Jag som är född på 70-talet och ska gå i pension efter 2039 får gå i pension när jag är 69. Det är du själv som ansöker om pension 3 månader i förväg. Du kan inte få pension retroaktivt. Logga in på pensionsmyndigheten.se och läs mer om just din pension.